stava? Jag kallas att minnas fel, det är det. Det är ett ljuga. Vill du ha... Här kan du få några sådana här blad. Men jag tog sådana. Ja, okej. Okay. Du kan få kirskålen, du är Edith som inte tror att det bränner så. Slås. Men jag vill inte ge till dig mera. Asså, kul. Spar nu några åt hönan. Oh. Thank you.
Nej. Come on.